Hejsan och välkommen till Dental Serviceteknik, Lennart Hansson AB i Malmö. Jag tänkte jag skulle presentera den allra förnämsta ångblästern som ni kan ha på labb. Det här är en Harnisch och Rit, en tysk tillverkad helautomatisk ångbläster med en massa fina finesser. Om vi börjar med vattenanslutning. Så kan du alltså ansluta den till vattennätet, till kallvattenkranen. Och då sköter den sig helt och hållet själv. Den tar in vatten, stänger av för vattnet och sköter sig exemplariskt hela vägen. Men det är också så att det finns en inbyggd tank som sitter här bakom. Korken är där uppe. Den kan du också använda om du inte har tillgång till vatten just där, så kan du använda den. Den rymmer 6 liter den tanken. Du kan också, eftersom pumpen är en elektrisk pump som pumpar in, så kan du ställa en dunk på golvet. 25 liters dunk eller någonting sånt. Den suger själv 2 meter nerifrån och in i maskinen. Så då kan man liksom bara fylla på den här dunken och så hålla koll på att det är vatten. Så det är ju jättefint. Vidare är det så med ångblästare att vi har ju vatten som är kalkhaltet och då blir det gärna lite kalkansamlingar inne i själva kammaren, värmekammaren. Och då sitter där sensorer i denna som berättar att nu är det dags att skölja igenom den. Och då använder man det om man har kopplat den in till vattennätet. Då finns det en genomspolning så man helt enkelt för in en nyckel där nere in, öppnar en bottenkran och den kranen släpper då ut det vattnet som finns inne i genom en slang som går till vasken. Och sen så trycker man helt enkelt på en liten knapp här på sidan, sitter där, då öppnar man en ventil till och då spolar man igenom kammaren med färskvatten. Och sen kan man tuta på och köra igen. Men så småningom så ska den ju avkalkas. Och det gör man med avkalkningsmedel som man blandar med vatten som löser upp kalken. Och då använder man den här tanken här uppe. Då blandar man 2,5 liter vatten med den här lösningen och så låter man det rinna ner och så drar man igång den till något kilo och sen stänger man den i 10 timmar. Och sen så spolar man igenom systemet och då har man fått ut all kalk. Det är ju jättebra. Förutom att du har ren ånga så har du också ånga och vatten. Och då kan du alltså aktivera den. Och sen kan du ställa hur mycket vatten tillsammans med ånga som du vill ha ut. Och effekten i maskinen är så pass att du kan nästan använda det som vaxurspolar också. Det kommer otroligt mycket hetvatten hela tiden. Och det sinar inte utan det ligger på och drar hela tiden. Så att det är ju jättefint. Till och med säkerhetsglas här. Det är bästa tänkbara kvaliteten. Nu gick värmen till igen. Kåpan här ska ju sitta här utanpå egentligen. Och så har du den. Din sputpistol. Och så har du en fotkontroll på golvet. Så du trycker helt enkelt på den. Nu ska vi se. Nu tar vi bort vattnet här. Så vi bara har ånga. Nu kör vi lite ånga här va? Bara ånga. Och sen så sätter man då tillbaka den här igen. Den här maskinen som jag har här, den är begagnad. Den är till salu. Så att hojta till. Så ska jag ge dig ett vidare koppling på detta med pris och så vidare. Och leverans och allting. Kvaliteten är, ja. Det är som att gå och köpa en ny Mercedes eller en ny värsta sortens BMW. Kvaliteten är otroligt hög på de här apparaturerna.
Jag har jobbat med harnischerit sedan 2006, så att jag har bra koll på läget här. Så att det är bara till att vara glad och införskaffa någonting som verkligen fungerar på labb. Ja, det var det hela. Vi hörs igen. Ha det gott. Hej och hej.